Tjenare. Vi lever i en tid som är kaotisk. Och konsten är att finna trygghet i det. Ett ögonblick, jag kommer tillbaka till det. Vi lever i en tid där det händer väldigt mycket. Jag tror vi lever i en inkarnation som är helt crazy. Det har ju aldrig funnits så mycket människor på den här planeten samtidigt som just nu. Tror vi. Vi tror det. För att vi vet inte hur det såg ut för 100 000 år sedan. Jag vet inte om vi vet det. Eller 1 miljard år sedan. Men hur som helst, jag tror att vi lever i en tid där vi är som flest just nu. Det för mig betyder att så många som möjligt vill vara med. Vill uppleva detta som försiggår just nu. Vi lever i en galen värld, men vi lever i kaos. Och det är kaos som är det vackra på ett sätt. Alltså kaos är där det händer. Kaos är spänningen, exalteringen, det är förväntningarna, det är alltså när du går till en nöjespark till exempel, så åker du kanske ett berg- och dalbana, inte för att du känner dig trygg, inte för att du känner kalm, vad heter det, frid. Inte för att du känner kärlek. Utan för att du känner spänningen. För att du vill vara med om det här det händer. För att du vet inte hur det ska gå. Men du tycker det är roligt. Och det är hisnande. Och det är förväntningarna. Och så vidare. Vi lever i en tid som är sån. Jag är säker på att innan vi kom ner i den här kroppen så sa vi, ja, jag vet. Det kostar blod och tandagnisslan. Det kommer göra ont och det kommer vara ångest och gråt. Men det är det värt. För gud vad spännande vi lever i. Vi lever i en tid som är så spännande. Så mycket händer. Så mycket galenhet. Så mycket galna beslut. Alltså vi kan ju titta tillbaka på hur kunde vi tänka så där? Hur kunde vi göra så för länge sedan alltså? Vi tittar på häxprocessen 1400-talet eller 1300-talet, 1400-talet. Hur kunde vi? Men vad fasen? Vad tror du att folk ska säga om 300 år om det vi gör nu då? Det är helt galet. Hur kunde vi? Häxprocessen är väl ingenting. Början på 2000-talet var ju sjukt. 1900-talet var helt sjukt. Och hur blir det sen? Ja, det är upp till dig. Det är upp till dig. Men visst är det spännande. Hur kunde man vara så elak på medeltid? Hur kunde man för 2000 år sedan? Varför gjorde man så? Men varför gör vi så här? Jo, det är ur kaoset. Det är ur den anarkistiska oordningen. Det är liksom när allting rör sig, när allting som förväntningen om att det faller på plats är som störst, va? När ingenting är i ordning så är spänningen som högst, förväntan som högst. Till saken hör att när det är ordning och reda och lugn, ja,
Det kommer vara skönt en stund. Sen är det inte skönt att ta. Sen vill du ha lite rörelse. Det måste hända någonting. Du vet, en sjöman ber inte om vindstilla. Han ber om vind. Han ber om att kunna rida stormen. Han ber om att kunna klara av den stora situationen. För att då blir allting annat okej. Men det här är väl inget. Jag kan bättre. Jag kan mer. Jag klarar av när det blåser. Jag står stadigt, även när det gungar. Det är bara i testandet av gränser som vi verkligen vet om vi är, hur stora vi är, hur stabila vi är. Och det är det vi vill veta. Vi vill veta om vi klarar fighten, om vi klarar kampen, om vi klarar stormen. Konsten är också då att i ovissheten känna trygghet. Konsten är också att i ovissheten, i längtan, i förväntan, finna glädje i att just förvänta. Känna tillfredsställelse i rörelsen, i det ostadiga. Ja, jag undrar om jag fick ut det. Jag menar på allvar att när du lär dig, för det är det vi gör hela tiden, och hantera det som händer. För det handlar alltså inte om vad som händer, utan hur jag upplever det och framförallt hur jag hanterar det. Saken är inte att få det lugnet, utan att hantera kaoset. Finna glädje, finna kärlek, finna trygghet, finna sig själv i det som inte är stadigt, det som tycks röra sig, det som inte är likadant hela tiden, utan det som rör sig. För det är rörelse är kraft, rörelse är energi, rörelse är liv. Stiltje är inte mycket kraft, stiltje är inte mycket liv. Allting rör sig. Allting är energi. Allting är vibration. Allting är frekvens. Allting rör sig. Och ju mer det rör sig, ju mer spännande blir det. Vi lever i en kaotisk värld. Och du kan be om styrka. Du kan be om styrka. Men det du får är prövandet av din styrka. Så be inte om lugnet, utan be bara om styrka. Vad härligt. Det är fantastiskt. Det är helt underbart. Det är alltså en fantastisk värld vi lever i. Det är otroligt. Du vet, när du går ut i skogen och försöker hitta svamp till exempel, så letar du inte över hela skogen, utan du försöker hitta de där gula prickarna någonstans. Och när du gör det, pow, så blir du glad. Va? Ett litet fält av gula prickar mitt i den gråa, mörka skogen. Eller den gröna, bruna. Men sen plötsligt så tick, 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 så gnistrar det till lite.
mitt i detta kaos, mitt i denna värld, så gäller det att hitta russinen i kakan. Att inte titta på det generella, utan att hitta de glädjeämnen, hitta de kärleken, hitta människorna som blommar. Lyft dem, du, lyft dem, du. Det är kärlek, det är glädje. Det kommer kännas väldigt tillfredsställande att vara en av de där gnistrande gula svamparna mitt i skogen. Vi lever i en härlig tid. Så är det bara. Utveckling kan se lite illa ut, men det är det fortfarande. Det är fortfarande utveckling. All kärlek till dig.